Natten mellan den 8 och 9 januari 2005 så drog stormen Gudrun in över Sverige. En storm som uppmättes till 33 meter per sekund i Småland och orsakade enorma skador på medlemmarnas skogsfastigheter. Som mest var 415 000 hushåll strömlösa och flera samhällen skärmades av. Stormen fällde omkring 200 miljoner träd motsvarande 75 miljoner kubikmeter virke. Jag hade nog en ganska tydlig bild av att det här var en storm som var i kalibern av det som vi hade 1969 när jag kom till jobbet på måndag morgon. Och vi hade ett möte då på morgonen och vi var ju lite chockade, minst sagt. Och vi försökte samla oss då. Och då gällde det att se om är det här en storm som är så stor så att vi klarar det inte med våra vanliga resurser. Med vanliga resurser menar man ju den avverkningsresurs som vi har och så. Och det var ju väldigt, väldigt tydligt, otroligt snabbt att det här kommer vi inte att klara på vanligt sätt då. Efter ett intensivt och omfattande arbete att upparbeta det stormfällda virket lagrade Södra totalt över 10 miljoner kubikmeter stormvirke samtidigt vid terminal, industri och bilväg. Ja, den här upparbetningen den tog ju rätt lång tid, men vi befarade ju då att vi skulle få mycket kvalitetsförsämringar på virket. Men genom att vi byggde terminaler, det blev korta transporter och det här kom under vatten snabbt, så såg vi egentligen inte några stora problem, utan allt det här virket, eller det mesta av det här virket, kunde faktiskt användas. Och det var ju jätteviktigt då för ekonomin naturligtvis och hur mycket betalt som medlemmarna fick så småningom. Det sista terminallagrade stormvirket hämtades från terminalen i ACG i Halland i slutet av november 2009. Idag 2015, 10 år efter stormen Gudrun, kan man konstatera att det inte blev de extrema skadorna på virket som man först hade befarat. Om man tar den känslan som jag hade när jag kom till jobbet då efter Gudrunstormen, så tänkte man ju att oj, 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 det här kommer ju inte gå. Vi kommer förstöra virke och det kommer bli barkborreskador och föryngringarna kommer bli dåliga. Med facit i handen så ser vi ju då att vi lyckades ta hand om virket. Nästan inget blev förstört. Barkborre skadorna som ju kunde ha blivit tiotals miljoner kubikmeter, de blev stora, men de landade ungefär på 4 miljoner, vilket var ju mycket, mycket bättre än man trodde. Och hyggorna, jag tycker att jag är missnöjd med att vi inte har fått tall på dem, men i övrigt så har det ju blivit som var tänkt oss ungefär.